tycker att det var en helt lagom takt. Att vi sjöng och dansade jättefint allihopa, eller hur? Vet ni? Vi gör ett litet hus. Är ni med på det? Så gör ni så som bara jag gör. Dagarna då går och går. Nej men kråkan, blir du sur nu? Vi skojar ju med dig bara. Han blev nog sur va? Annika Herlitz, varsågod. Hon är bra. Ja. Kör du igång första låten? Jag tror att ni har hört den här förut. Only for me, so deep, only me.
bara hej, för att vinka till allihopa. Allihopa. Välkomna hit till våra kvinnor. Ja, vad roligt finner sig. Jag tycker det är så kul att vara ute och sjunga med barn. Men det är ju väldigt mycket vuxna här. Kan man sjunga med sådana? Vad tror du, Felix? Du, Petsson, vet vad jag tror? Nej. Jag tror vuxna också är barn. Jaha. Fast i skrynkligare förpackning. Jag tror de kan också. Vi provar. Ni sjunger först och ni sjunger efter. Både barn och skrynkliga. Petsson skål, Petsson skål. Välkomna hit till Petsson skål. Få höra. Petsson skål, Petsson skål. Välkomna hit till Petsson skål. Och sen. Petssons gård, ja det är Petssons gård ni ser. Tar vi det också. Petssons gård, ja det är Petssons gård ni ser. Här är vi, nu sätter vi ihop det. Ja, ja det är Petssons gård, Petssons gård. Välkomna hit till Petssons gård. Petssons gård, ja det är Petssons gård ni ser. I ett litet runt hus bor jag. Och jag heter Petsson och jag. Har en liten katt, det har jag. Finns heter katten som jag har. Petsson skål, allihopa! Petsson skål! Ja visst, välkomna hit till Petsson skål. Petsson skål, ja det är Petsson skål ni ser. Och de vet inte ens om att de ska vara hönor om ett tag. Inte vet ni. Men nu vet ni det, för vi lämnar våra hönor hemma. För de springer hit och dit. Men vi har ju er. Så ni kommer efter oss här också. Okay.